Svår, men den är viktig. Anna Kinberg Batra valde igår att lämna efter en tid av motgångar i opinionen för Moderaterna och efter omfattande krav på hennes avgång inifrån det egna partiet. Jag har därför meddelat valberedningens ordförande att jag vill lämna uppdraget som partiledare. Och nu ska då någon ta över. Sifo har på TV4-nyheternas uppdrag frågat svenskarna hur man ser på partiets nuvarande situation. När hela svenska folket får frågan så är Mikael Odenberg favorit. Strax före Ulf Kristersson och med Elisabeth Svantesson som trea. 10, 9 respektive 6% av rösterna. Bland de egna moderata väljarna ser det dock annorlunda ut. Här är Ulf Kristersson en stor favorit med 22% av stödet jämfört med 10 för Elisabeth Svantesson och bara 7% för Mikael Odenberg. Valberedningen imorgon kommer ju titta på vilken kravprofil som man kommer titta efter under sökandet efter den nya partiledarkandidaten. Så att jag vill inte spekulera i exakt hur den kravprofilen kommer att se ut, utan det är en diskussion som kommer att tas i valberedningen. Men det är klart att det är viktigt att det är en person med förtroende även hos allmänheten. Mm.